Hex Dragon. I dag kör vi Bloons TD Battles. Det har varit ett tag sedan sist. Jag har inte haft riktigt tid. Så när jag är färdig med uppringningen så ska jag börja göra Lucky Islands och Eggwars på min nya dator. Panda Man. Nej, jag gillar inte Waterfall Sword. Förresten, jag ska få några nya torn sen sist. Flashbomb och banana plantation. Det börjar ju bra. Oj, hur går det för Panda Man? Den här också, White Hot Spikes. Han tänder vår supos, slänger vi svart på honom. Regen White. Snart tillbaka. Det verkar som att vi klarade oss något så väl. Vi slänger in en flashbomb. Vi slänger stål på honom, så slänger han förstås in den där. Nix, den ser jag.
Han måste satsa allting på att vinna. Nej, inte pock. Den är dålig. Den är okej. Jag ska edita mitt däck lite. Jag kunde inte få bort flygplan. Yellow Brick Road kan vara svårt, eftersom det är inte så långt vi på lungorna ska åka. Först kommer de där få vanliga och sen kommer vi nog med blå. Den dör inte nu. Jag tillåter den att han klåpar lite. Inte så svårt att veta vad man ska göra med flygplanet. Det är bara att ha en sista medalj. Så, då har vi tillbaka på en hiss. Jag ligger i reklamen. Jag tar oss en bok. Och kan jag köpa en torrtonke? Are you serious? Jag kör en match till. Nu kör jag salt mode.
Och det är förstås speed battle. Ja. Snabbare inkomst. Så, skönt att luta sig tillbaka. Mitt nätverk slår nu igen. Nej. Dags att vinna. Blue chipper. Red. Rond 4. Sen är det mycket som helst. Nu vill man inte ha något att göra med. Men kom igen. Ninja disciplin. Sökande så report. Skap så report. Alltså det spikar.
Jeg glemte at overgruppe mine igen. Det där gick ju bra alltså. Ja, här på, ja, under på då. Hej då!